Ulf Olsson, kommunstyrelsens ordförande i Borås. Kommunstyrelsen har idag beslutat om att ge möjlighet för samtliga förtroendevalda i Borås att kunna delta i en konferens om sociala medier den 12 maj. Varför tycker du att det är viktigt för Borås stad att vara medarrangör för den här typen av konferenser? Därför att Borås stad ligger i framkant när det gäller sociala medier, och det ska vi fortsätta att göra. Och då är den här konferensen tillsammans med högskolorna ett väldigt viktigt medel för att se till att vi fortfarande ligger i topp när det gäller vår användning av sociala medier. Det är en viktig framtidsfråga. Om vi tittar på lite längre sikt, vad betyder det att de förtroendevalda blir duktigare och duktigare på att hantera sociala medier? Jag tror att det är ett helt nytt sätt att kunna kommunicera med medborgarna och ytterst våra väljare. Och det här tror jag man kommer uppmärksamma mer och mer, behovet och betydelsen av att vi som förtroendevalda ligger i framkant på detta. Jag tror att det kommer bli en självklarhet för alla förtroendevalda inom ett antal år, och kan man då vara tidigt ute så ligger man långt fram i den utvecklingen. Och du själv, du kommer att gå på konferensen? Självklart.